Börsen har rasat, BOJ väntas höja räntan medan Fed väntas sänka. Yenen har blivit starkare medan dollarn svagare. Och det här sätter hela carry-traden i gungning. Men vänta ett ögonblick, vad sjutton är det jag säger? Jag ska förklara exakt vad som händer på börsen just nu. Allt det här handlar om carry-trade. Jag ska förklara. I Japan har man haft jättelåga räntor. I USA har man haft högre räntor. Så det investerare har gjort är att man har lånat jättemycket pengar i Japan, säg 3 miljoner japanska yen, växlar det till amerikanska dollar och får 5% i ränta. All right. Sen har den här investeringen växt med 5%. Man växlar tillbaka till japanska yen och vi lånade 3 miljoner igen. Vi har nu 3,15 miljoner igen. Det innebär en vinst på 150 000 yen eller 12 000 kronor. Notera att allt det här började med ett jättebilligt lån. Och du och jag, vi kanske är nöjda med 12 000 kronor i vinst. Inte Wall Street, 3 miljoner i lån. Vi kör 3 miljarder yen i lån. 1000 gånger mer i vinst, så det blir 12 miljoner kronor i vinst. Och förresten, varför ha tråkiga obligationer som bara ger 5%? Köper aktier, techbolag, de ger mycket högre avkastning. Plötsligt så tjänar vi 24 miljoner kronor. Vad kan sätta stopp för det? Jo, de här två pilarna. För det som sätter stopp för den här pengamaskinen, det är, kom ihåg, vi började med ett lån i japanska yen som vi växlade över till amerikanska dollar. Och det här investerade vi med, så vi sitter på amerikanska dollar kanske ett helt år. Och under den här tiden så vill vi att dollarn ska bli så stark som möjligt och yen så svag som möjligt, så att när vi växlar tillbaka så får vi så många yen som möjligt sett till våra dollar. Problemet är att det gick katastrof. Tvärtom, dollarn kraschade mot yenen. Samtidigt så höjer man räntan i Japan och kommer ihåg, för ett lån där som blir dyrare när räntan ökar. Medan den i USA är på väg ner. Allt går helt tvärt emot carry-traden. Och nu börjar man sälja jättemycket amerikanska tillgångar för att snabbt betala av sina lån innan det här blir ännu värre. Och allt det vi förklarat, det är en carry-trade. Man lånar billigt i en valuta och investerar i en annan. Och de här snabba försäljningarna på börsen för att täcka sina lån, det är det man tror har gjort att börsen har rasat. Glöm inte att följa oss nu, för då lär du dig grejer som att